Stick som en kaktus. Kokainet här vill gå upp till som en kalldusch. Till 24 mannen inte. Du måste ha den. Ja, det var det. Jag såg att det var det. Hörru, vi fixar en plank. Har vi en plank? Ja, då tar vi den. Ja, då kör vi. Kör! Ja, välkommen i video. Nu super vi. Nu super vi. Ja! Oh, men du! Nu får du ta med en platta bärs till. Du får. Jo, den är full där. Jo, ha en planka. Ja, men den blir för lång. Ja, men det måste alla ha en planka. Alla har en jävla OSB-skiva här. Ingenting. Tre av. Ja, kör igång. Och lyft upp den då. Lyft upp den då. Men håll i den. Tjena! Vänta, det här är in där då. Men, man luktar gummi nu. Marcus, är det... Ja, oh, jävlar, äng... Fan, nu gjorde man gjorde bort sig. Fuck. Ner i gropen, eller hur? Nej. Det här är det. Eller ni skulle behöva samordna. Som styr upp dagen. Ja, det har jag. Vi har ju oftast en plan, men det går ju aldrig. Men vi får mycket. Det är för fan, så vilket material vi har här det är för att bordet ska vara. Det är då. Ja, bordet ska vara. Du är helt blåst i huvudet. Men, ja, du brände däcken. Kul att se han ikväll. Ja, men jobbet är någon som går runt och filmar ja, hela tiden. Men stoppa 100 kukar i din mun. Fixa en jävla. Men klarar du? Det kommer jag släppa på min bonus. Kör du då? Vi ska trå sådana här grejer. Du kanske är med lite kläder. Det ser ut som en pajas på benen. Jag vet om vi ska vara på benen. Det ser ut som en pajas på benen. Det är ett barnkalas. De kommer. Du, har du några kläder att låna ut till honom? Det ser ut som en pajas. Jag kan inte. Lever 5-0 liter. Ska vi inte i Falun? Ja, men nu lever vi åtta. Oj, han blir hemma. Vart är maten? Ni sa att det var klar. Nej, för fan. Vi har inte heller ätit hela dagen. Då lär vi hjälpa så. Grillen är tända. Jumping the jump for the shit. I'll tap with the speed, call cap with the phrase game. Let's take a break, been a long day. Hit your line with you fall through with the light sticks. Maybe help me spark the ideas. We got nowhere else to go. It's only up from there. I've been on my own, just running through the fields. Saying vivid for the ears. I know that's how they like. Yeah, I fantasize. Tell me that it's real when it's all said and done. I said it how I fit it. I let them hear the fear of a passive progressive. Think we black men with a passion. A steady grip when I shoot to the stars with a full clip. Chatting on with a loose sleeve. Then I proofread till I lose sleep. Couldn't handle the truth in your bed with the writing. Love at first sight shit, art over hype shit. Need a sound bite for the time capsule. Press play, they pause time for a bit. Smitten, I admit it, cause they could get I'm in love with the fine print. Scribble type of shit they wouldn't find behind it. Why the suspicious behind the eyelid? Tell it reckless with the clauses. Careful with the cosmic. Need a shit forever, but I never ever stop until they put me in the coffin or the offer. Fuck niggas quick to auction and false print. I just wish shit. Mattias, nu springer jag iväg och letar. Kolla snoppen, vad jävla liten. Kolla här då. Kolla här då. Hej, mannen. Är det inte mannen? Man kan inte komma när maten kommer. Skärp dig Joel, ingen med naken bille till backis. Vad? Du tänkte han en isoleringscell i en månad. Jag ser att han tror det. Tänkte han en isoleringscell i en dag. Vad händer då? Det går, han blir psykot. Vad ska du göra i isoleringscell i en månad? Jag ser att 8 timmar om dagen på SSAB. Isolera. Ja.
åka. Ja, lätt. Vi ska åka på Karlskoga och rejsa lite. Gelleråsen. Oj! Men då kommer du inte in längre? Ja, du tankar här. Nej, det där är det. Det är olja. Olja är det, ja. Men du, hur kommer man inte in? Nej, du kommer inte in här. Du är en bil, eller hur? Vill du ut och åka i Karlskoga? Jag köpte en M2. Ja, jag såg det. Ja. Hade du ångest då? Jag hade ångest, men nu har det släppt. Och nu har vi lagt ut papp på den sen dess. Och snart. Det blir en del grejer. Nej, men det är mycket kolfiber runt om. Och sen kolfiberinsug och tryckrör och avgassystemet. Och... Vad är det dags för nu? Nu är det ber på. Ja, dela upp i lag då. Jonte och Joel är. Ja, Mattias. Jonte och Joel är borta. Okej, vem börjar dricka då? Mattias! Mattias! Ställ dig här nu. Vem börjar dricka om det händer? Det får Mattias göra. Nej. Och sätter den får du börja dricka. Sen säger jag. Jag tar den så du sist. Ingen av tar alla våra. Tvåra i dem. De får börja. Mattias, du börjar. Ja. Ja. Nej! Tyken! Då tycker jag att Mattias är ändå värd att börja också. Lite studsa. Nej! Tyken! Vill ni något eller gamgubbs jävlar? Mattias! Du får dricka den här. Sonny, då vet man, då är det lugnt. Nej. Ja! Paulsson. Paulsson, vad fan, han går åt igen nu då. Jag kör nu. Snyggt. Så ja! Då är in här jävla gamgubbar. Så ja! Så ja! Jag tar. Han tar den här. Vi vinner och han kommer ta den här. Sykut gubbjävlar! Kolla gamgubbarna när de är fulla nu. Fuck you! Det är ju fan fel. Mattias! Nej, jag rycker alla. Men inte. Du kommer att kasta om tre, så vet du hur han bör. Bra! Nej. En och till. Nej! Fuck you, jag är gubbmongon. Bra. Ta bort det. Ja, men det är lugnt. Men du ska inte förstöra. Men träffan den där kan han dra åt helvete. Ja, faktiskt. Ja, det är på riktigt. Du. Allt i helvete. Ja, det är inte på riktigt nu. Nej, det är lugnt. Ja, bra. Det var inte vi. Kör nu. Du tar bort sig där. Vad heter det? Det var ska värmepistol så det var helt. Det kom så. Fuck
genom alltså samma åldersspinn på resten. Resten, du har inte tagit något. Nej. En centiliter för att gå. Skriv på det. Jag tar det. Det löst. Vi var inte bäst, men vi vann. Vi fick ge oss. Alltså, grejen med de här mångorna, de fattar inte att de är inte små. I slutet av kvällen så handlar det om vem har snålat mest sprit av gästen som möjligt. De är ju dumma i huvudet. De är ju helt sprit. Ja, vissa kan ju. Vissa vet hur det är. Hi, do you speak English? Yeah. Oh, nice. Ta 8 QP.